Uppgift nummer 24 nu då. Av hela jordens befolkning bodde år 2010 cirka 1,3 promille i Sverige. Så vi har ju 1,3. Vi kan väl omvandla den i decimal. 1,3 promille. Och det är samma sak som 1,3 tusendelar betyder det. Ja. Så har vi 1, 2, 3. Så har vi 0,0013. Så om vi räknar den här då. I Sverige det finns 0,0013. I hela jorden. Så ja, hela världen säger så vi då den här gången. Okej. Okay. Men av de som bodde i Europa bodde cirka 1,3%, så här 1,3% nu då. I decimal är 0,013. Alltså det är exakt samma. Sverige är 0,013 av hela Europa. Ser ni den här är C och A-nivå. Så det kan man tänka på det här sättet. Så det betyder att vi har ju två Sverige-värde. Så det betyder att 0,013 av Europas exakt samma som 0,0013 av världen. Den som visar här. Så frågan är hur stor andel av jordens befolkning bodde i Europa. Så vi ska lösa Europa, alltså E. Som vi dividerar både led med 0,013. 0,013. Så har vi Europa är. Vad blir det? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Så har vi 1,3 dividerat med 13. Av hela världen. Eller den är 0,1 av hela världen. Så det betyder att hela världen, den som finns i Europa är 10%. Alltså 0,1 av hela världen. Eller 10%. Eller, den har inte sagt då att vi ska använda procent. Så det kan vara en tiondel. Det kan ni göra också. Här ser ni där. Att det är en tiondel. Eller använder den. Ni räknar det så kommer ni få den 0,1.